Kvantitet 1 är resultatet då ett negativt tal subtraheras från 0. Så vi kan till exempel ta så här då 0 eh, och så ska jag subtrahera ett negativt tal. Så kan vi subtrahera talet minus 7. Så då har jag 0 minus minus 7. Det blir 0 plus 7 som är lika med 7. Resultatet då ett positivt tal subtraheras från 0, då tar jag 0. Och så drar jag bort ett positivt tal, till exempel 32. här. 0 minus 32 är detsamma som minus 32. Och Det kommer alltid att bli så att om jag subtraherar ett negativt tal från 0 kommer den här differensen alltid att bli ett positivt tal. Subtraherar jag ett positivt tal från noll kommer differensen alltid att bli negativt. Så kvantiteten 1 kommer alltid att vara större än kvantiteten 2. så svarsalternativ A här.